1, 2, kör! Och vi är iväg till dagens första lopp. Vi har invändigt med ett Humledals Bobby Clark som går till ledning. Testar utifrån när det gör 3000s Lego M. Däremellan två Glorias Concord när de snart har varvet kvar till mål. Ett Humledals Bobby Clark håller ledningen. Stallkamraten finns där bakom i ryggen. 3000s Lego M. Tredje inner för två Glorias Concord. Testar utifrån längre bak. Det gör 5000s Anders. Där invändigt fyra Glorias Bellis och nu har varvet kvar till mål där bakom sex Lady Dollar Race. Lucka större sådan till 7 Kängvide favorit. Avslutar hela det gör 8 Kängvide Fridolf. Där har vi de 8 hästarna som gör upp i dagens första lopp. Vi kommer och är i mitten av den första svängen. Ledningen håller ett Humledals Bobby Clark. Kloss i ledaryggen, 3000s Lego M. Laddar framåt gärna spår uppe som 3, 5000s Anders. Som laddar fram emot ledarduon där invändigt hittas två Glorias Concord längre ner. Följs av fyra Glorias Bellis på dennes utsida nu sexed Lady Dollar Race. Som laddar fram via andra spår längre ner finns lucka till 7 Kängvide favorit, 8 Kängvide Fridolf. Då testar man mitt i banan. Det är 5000 Sanders som närmar sig ledarna. Ett Humledals Bobby Clark som är på väg till halvvarvspasseringen. Trea just nu, 3000s Lego M. 5000 Sanders som tar över ledningen. Gör det för ett Humledals Bobby Clark som kommer till 500 meter på 3 minuter blankt. 3000s Lego M följer som tredje gottgående S6 Lady Dollar Race. Som tar upp jakten via spåren längre ner sedan luckan ner till 4 Glorias Bellis. 5000s Anders leder, här kommer 6 Lady Dollar Race som laddar framåt via spåren. Vi har halvarvet kvar. Följer nu som tredje, det gör ett Humledals Bobby Clark för 3000s Lego M. Luckas in tur till 4 Glorias Bellis. Där finns invändigt 2 Glorias Concord, 7 Kängvide favorit. 8 Kängvide Fridolf avslutar. Vi kommer in i slutsvängen, det är 5000s Anders som leder, det är 6 Lady Dollar Race som tar upp jakten, finns nu i ledarryggen. Lucka skapas till 3000s Lego M som nu tar hand om tredjeplatsen. Gör det för invändigt 1 Humledals Bobby Clark, 5a just nu, 4 Glorias Bellis. Följer gör sedan luckan ner till 7 Kängvide favorit, men en ledarduo som drar undan. Vi närmar oss upploppsrakan. 5000s Anders håller fortsatt någon längd ner till 6 Lady Dollar Race vid upploppsrakan. Luckan finns till 3000s Lego M. Det är fortsatt 5000s Anders när vi har upploppet kvar. 6 Lady Dollar Race finns med bakom. Det är fortsatt med Alvin Järfjord ledningen med 5000s Anders. 6 Lady Dollar Race testade bakom. Har dock någon längd fram. Inför upplopp nu även 3000s Lego M. Men det är fortsatt med 5000s Anders. 6 Lady Dollar Race testade i andra spår. Har dock en bit fram den sista biten. Och det blir hemmaseger som inleder hela. Det blir Alvin Järfjord, Elin Winblad, 5000s Anders.